I dagens avsnitt ska vi titta på någonting som heter potensekvationer. Då har vi fått en ny medhjälpare med i filmen. Det är våran räknare. Jag tror att vi kommer behöva räknaren och vissa uppgifter här. Potens känner ni igen. Som vi pratade om i kapitel 1. Vad en potens är. Den har en bas och en exponent. När vi pratar om potensekvationer så är det så att det är basen som är okänd och så har vi en exponent och så har vi en likhet av det. Vi har alltså x uppe till 2 till exempel. Där har vi en potens. Bas med exponent. Det är basen som är våran okända här i potensekvationen. Om detta till exempel är lika med 36 så har vi en ekvation som säger att x uppe till 2 är lika med 36. Det vill säga x gånger x ska vara 36. Och jag tror att svaret på den ekvationen kan alla. X är lika med 6. På grund av att 6 gånger 6 är 36. Men här får man vara lite uppmärksam. Det är ju nämligen så att minus 6 gånger minus 6 också blir 36, eller hur? Vet ni ju, två negativa tal multiplicerat med varandra i positiv svar eller produkt. Alltså har vi två svar på den här ekvationen. Vi har det positiva talet 6, det negativa talet minus 6. Man kan antingen skriva så här att man har x1 lika med 6, x2 lika med minus 6. Men oftast kanske man på den här typen av ekvation skriver att x är lika med plus minus 6. Det betyder att man har två svar, två lösningar. Nu är det ju inte alltid så enkelt att man ser att det är att 6 gånger 6 är 36. Det räcker ju att vi skriver den här ekvationen att x upphöjt till 2 är lika med 42. Då kan vi inte direkt se vilka två tal som multiplicerat med varandra blir 42. Då får man ta hjälp av sin räknare. Då finns det en funktion som heter kvadratroten. Och då tar man kvadratroten ur 42. Och det skriver man så här. X är lika med kvadratroten ur 42. Och det har vi, den funktionen har vi där. Alltså vi har en sekund eftersom den är blå. Så slår vi sekund och x upp till 2. Då får vi ett kvadratroten ur tecken 42. Man behöver inte avsluta med parentes, men vi kan göra det här. Då blir det 6,48. Så här svarar man antingen att x är lika med roten i 42. Då har man ett exakt svar. Men kom ihåg, två svar. Det kommer att vara så att plus, det vill säga 6,48 gånger 6,48 kommer att bli 42. Men även minus 6,48 gånger minus 6,48 kommer att bli 42. Så vi måste ange att vi har två svar. Här är en exakt lösning. En avrundad lösning ger två svar. 6,48. Det här är alltså ett tecken som man säger kvadratroten ur 42. Eller bara roten ur 42 använder man oftast. Den funktionen finns alltså på räknaren. Att ta reda på vilka två tal multiplicerat med varandra blir 42. Och kvadratroten ur ger alltid bara det positiva svaret. Det såg ni här 6,48. Så får man själv lägga till det negativa svaret. Den negativa lösningen. Den negativa roten som det ibland heter också. Vi skulle ju även kunna ha naturligtvis en ekvation som såg ut på det här sättet. Att vi tar x uppe till 3 lika med 27.
Då är det ett tal gånger sig själv 3 gånger som blir 27. Vad är det då? Jo, blir det 3. Eftersom 3 gånger 3 är 9 gånger 3 är 27. Däremot så är minus 3 gånger minus 3, det är 9 va? Gånger minus 3. Det blir ju minus 27. Alltså, när vi har upphöjt till 3 så har vi endast en lösning. För det här stämmer ju inte. Endast en lösning. Det kallas ofta en rot. Så rot är lösning till den här typen av ekvation. Det här kallas en andra grads ekvation. X upphöjt till 2 det är en ekvation av andra graden. X upphöjt till 3 kallas tredje grads ekvation. Ekvation av tredje graden. Men även här kan vi göra det svårare om vi skulle ta x upphöjt till 3 lika med 47. Ett tal gånger sig själv 3 gånger som blir 47. Det kan vi inte komma på. Då finns det en funktion på räknaren som löser detta åt oss. Och då tar man ett roten uttecken. Alltså man lägger till en 3 där uppe. Så skriver man 47. Och detta kallas då kubikroten ur 47. Eller tredje roten ur 47. Och den hittar vi under en meny som heter Math på räknaren. Math. Får upp en meny på olika matematiska funktioner. Och då ser ni tredje roten ur där på nummer 4. Går man ner eller så trycker man 4. Enter. Då har vi tredje roten ur 47. Då får vi 3,61. Så det avrundade svaret här är ungefär lika med 3,61. Endast en lösning kommer ni ihåg. Här var vi bara den positiva lösningen. Tredje roten ur 47 blir ungefär 3,61. Naturligtvis kan en ekvation med potenser se ut så här. Och då får man ju först jobba med den vanliga grundläggande ekvationslösningen, jobba sig in mot den okända x. Det vill säga först får man ha bort minus 8 härifrån. 4x upphöjt till 2 lika med 188 plus 8. Så 4x upphöjt till 2 är lika med 196. X upphöjt till 2 är lika med 196 dividerat på 4. X upphöjt till 2 är lika med 49. Och x kommer då bli plus minus, det vill säga 2 svar när vi är uppe till 2. Roten är 49. Och då blir x lika med plus minus 7. 2 lösningar eftersom 7 gånger 7 är 49. Och minus 7 gånger minus 7 också är 49. Skulle man, när man löser en ekvation, eller man får den här ekvationen att x upphöjt till 2 är lika med minus 16. Så går det inte den att lösa. Eftersom att 4 gånger 4 är ju 16. Minus 4 gånger minus 4 är också 16. Man kan inte hitta något tal gånger sig själv som blir negativt. Då säger man att ekvationen saknar lösning. Naturligtvis har vi ju andra potenser, det vet vi ju. Vi skulle ju kunna ha att x upphöjt till 8 är lika med 6561 till exempel. Det är ju inte lätt att räkna ut. Även där har vi en funktion på räknaren. Och då kan man gå in på, då slår man först vilken grad man vill ha. I det här fallet vill man ta åttonde roten ur
6561. Ja, då får man slå 8. Sen går man in på min math. Sen tar man det femte valet där. Där kan man säga att det står x roten ur. Går man ner till 5:an, eller trycker 5 och enter. Då får man 8:e roten ur 6561. Och då blir det 3. Den här får vara lite uppmärksam. För så fort det är en jämn exponent. Exponenten är ett jämntal. Alltså om vi har en jämn exponent så kommer vi få 2 lösningar. Det vill säga vi har plus 3 och minus 3. Om vi istället då tittar på x upphöjt till 7 lika med 128. Skulle x bli 7:e roten ur 128. Slår vi det på räknaren. Får vi 2. Och här har vi en ojämn exponent. Då är det inga negativa lösningar, det vill säga endast en lösning. Så bara x lika med 2. Det var allt för denna gång.